Du ser deprimerad ut. Hur mår du? Nej, alltså sommarlovet är snart slut, så jag borde göra något vettigt, men jag bara fastnar på mobilen nu, så... Trevligt. Vänta, när kom du hit? Igår. Så du är redan tillbaka? Vafan, jag har varit borta sedan april. Same shit, hur var semestern? Ganska fruktansvärd faktiskt. Det fanns ingen wifi på hotellet, så jag har ingen aning om vad som hänt i världen de senaste 4 månaderna. Ja, det låter ju fruktansvärt. Ja, jag ska göra en video på Pokémon Go, bra. Ta det lugnt, gå iväg. Vänta, vill du höra nästa att du ska prata om ett Pokémon-spel? Mm, Pokémon är en grej igen. Jag släppte ett sånt spel till mobilen, så det är det jag ska reviewa, så... Ja, det här kommer gå åt helvete. Äntligen så är Pokémon en grej igen. Åh herregud, om jag hade fått 10 kronor för varje Pokémon Go-relaterad kommentar på mina senaste videor, hade jag varit väldigt rik just nu. Så där ser man, allt som behövdes för att Pokémon skulle bli populärt var en app till mobilen. Jag tror inte jag kommer prata så jättemycket om Pokémon Go i den här videon, med tanke på att jag inte har så mycket att säga om det egentligen. Så även om jag är snäll idag och pratar lite snabbt om Pokémon Go, så verkar ni fortfarande vara extremt sugna på en ordentlig Pokémon-video. Så jag tänker senare i videon prata lite längre om Pokémon Tournament till Wii U. That's right, det finns fler moderna Pokémon-spel än Pokémon Go, och det har det alltid gjort. Jag vet, mind blow. Och detta är inte ens ett modernt Pokémon-spel i huvudserien. Du kan inte kalla dig ett äkta Pokémon-fan om du inte äger åtminstone något spel av dessa beauties. Men okej, Pokémon Go. För er som har levt under en väldigt stor sten under denna sommaren, så är Pokémon Go en app till mobilen där man fångar Pokémons i verkligheten, fast i appen. Alltså, när du rör dig själv i verkligheten så rör avataren i spelet sig också. Och man kan bara hitta Pokémon som man går en bit. Och jag ska vara ärlig direkt. Jag tycker om Pokémon Go. Det är bra, det är en kul idé. Men det är inte närheten så bra som de andra Pokémon-spelen. Vilket är ganska förståndigt med tanke på att man måste betala för de andra spelen. Men jag ville bara få det sagt. En sak jag saknar med detta spelet är att de enda gångerna som man kan faktiskt strida med sina Pokémons är gym. Och då kan man dessutom bara möta computers. Först och främst vill jag kunna slåss mot vilda Pokémons istället för att bara fånga dem. Och på så sätt skulle man kunna träna och öka sin CP på monstren utan candies. Och för det andra skulle jag även vilja möta spelare live. Det vore bara så awesome att connecta 2 mobiler och så möter man varandra. Och det här var bara ett exempel. Det finns väldigt många saker som jag och många andra känner saknas i Pokémon Go. Och hela spelet känns allmänt unfinished, om du förstår vad jag menar. Hur som helst, när man når level 5 så kan man strida i dessa gym. Men först så måste man gå med i ett team. Alla vet redan om det här, men de lagen man kan välja bland är Team Instinct, Team Mystic och Team Valor. Kidsen i Sverige brukar även kalla det för lag blå, gul och röd av någon anledning. Antagligen för att de var för lata för att läsa, men något sånt här. Jag borde inte göra vloggar. Ja, ni som följer mig på Twitter eller har sett min fantastiska Minecraft-video från förra veckan vet antagligen redan om det här, men jag valde... Team Mystic! Tyvärr. Ja, jag vet att det är väldigt mainstream att välja Team Mystic, men låt mig förklara varför jag valde det. De flesta tar antagligen Team Mystic för att blå är en väldigt populär färg. Det kan också vara så att många helt enkelt inte orkar bry sig om vilket lag de är i, så de bara tar det som är i mitten. Men min anledning är ändå ganska logisk och genomtänkt. Nu ska jag nog gå hem för det här suget. Jag valde Team Mystic eftersom att Articuno, laget fågel, är den enda av dessa tre som inte är skitful. Jag menar bara kolla på Zapdos. Ben är så konstigt placerade. Och den ser bara allmänt konstig och ihoptryckt ut. Och Moltres, fy fan. Först och främst har den alldeles för lite eld på sig. Och näbben är så ful. Och vet du hur Moltres har sett ut utan någon eld på sig överhuvudtaget? Precis, så här. Men Articuno är inte skitcool, men den ser helt okej ut. Så ja, jag är en mystic jävel. I'm sorry. Men nu lämnar vi Pokémon Go och pratar om det spelet som jag egentligen vill prata om från första början. Pokken Tournament. Pokken Tournament är ett tredimensionellt fighting-spel som släpptes i Japan som ett arkadspel den 16 juli 2015. Och sedan runt världen som ett Wii U-spel den 18 mars 2016. Det är, som ni kanske kan höra på namnet, baserat på Tekken-serien. Det är även samma spelteam som ligger bakom det. Jag pratar om Bandai Namco Entertainment. Som även ligger bakom ingen mindre än Super Smash Bros. För Wii U och 3DS. Så vad skulle kunna gå fel? Vi sätter igång spelet och tar en titt på det. Jaha. Okej, oavsett hur bra detta spelet är så är grafiken helt fantastisk. Men nog om det. Vem fan orkar kolla på introt? Vi skippar det och startar igång spelet. Hey, nice to meet you. Nej men hallå där fröken every anime character ever. Så Nia, som hon heter, ska helt enkelt vara min coach. Alltså när man får gå igenom alla tutorials och sånt är det hon som berättar. I battle alongside my trusty partner, Weavile. Have you ever seen a Pokémon this cute? I doubt it. Sen när var Weavel söt? Eller okej, man kan väl se den som söt om man försöker. Men have you ever seen a Pokémon this cute?
Ja! You must be the interesting new trainer I heard about who's about to join us. Interesting. Okej, så Nia tar oss på en rundtur genom staden. Först så visar hon oss Ferrum League, vilket basically är main story. Sen så har vi single battle, där man helt enkelt kör strider helt själv. Man kan välja svårighetsgrad, vem man ska möta, alltihop. Det är ungefär samma sak som när man kör Super Smash Bros och går in på Smash, men ställer in motståndarna till computers, eftersom att man inte har några vänner. Vi har också local battle, där man kan köra mot en vän, om man nu har någon. Jag tänker nu börja prata lite om själva fighting-grejen, vilket basically är hela spelet. Man kan från början alltså välja från dessa Pokémons, och that's it. Det finns inga mer Pokémons att låsa upp, utom Mewtwo och Shadow Mewtwo. Jag vet, kreativt. Annars så måste jag säga att de Pokémonsen som är tillgängliga är väldigt lovande. Till exempel så finns Gengar, Blaziken, Suicune och min favorit Sceptile. Och den ikoniska Pikachu finns ju självklart med, vilket jag kan förstå. Men en sak som jag inte riktigt förstår är att det finns en till Pikachu vid namn Pikachu Libre. Det som skiljer den här ifrån den förra nämnda Pikachun är att den här är i en ful dräkt. What? Varför då? Vad är syftet? Jag förstår inte varför den här jäveln ens existerar i spelet. Men om ni så gärna vill ha fuldräkt Pikachu med, så ta bort den vanliga. Välj en för fan. En annan sak jag måste ifrågasätta om är den här Drakesen, eller hur den nu uttalas. Varför är den med? Varför bara inte dess utveckling Delphox? Jag vet inte, det bara känns så random med tanke på att alla andra är sin högsta utveckling, med Pikachu som undantag. Men ja, vi lämnar det. En sak jag tycker är häftigt med det här spelet är att perspektiven skiftar mellan tredje person och plattform sikte, eller vad man kan säga. Och hela fighting-sättet är uppbyggt på det här sättet. Och det är väldigt häftigt och intressant. Det är lätt hänt att man tycker att fysiksen och kontrollerna är ganska fucked up i början. Men man vänjer sig efter ett tag, och rätt vad det är så är man beroende av det. Men lite snabbt nu, vad tycker jag om det här spelet? Det här är inte speciellt överraskande, men det är jättebra. Som sagt är det lite förvirrande i början, men efter ett tag får man grepp om det. Och det är först då som man älskar det. Eller så var det i alla fall för mig. Om du gillar till exempel Mortal Kombat X så rekommenderar jag absolut det här spelet. Och detta kommer från en person som spelade båda spelen för första gången under samma helg. Så skaffa det för fan, det är great! Hallå igen! Tack så mycket för att ni har kollat på ännu en skitvideo. Klicka inte bort mig än för att jag har lite saker att prata om. Först och främst tack så jättemycket för 10 000 prenumeranter. Jag skulle verkligen uppskatta om ni såg den senaste uppdateringsvideon på min andra kanal om ni inte redan sett den. Och om du inte har kollat in min andra kanal överhuvudtaget så gör det. Speciellt innan ni kommenterar om jag är inaktiv eller sådär. För på den där kanalen så berättar jag om uppdateringar och hur det ligger till helt enkelt. Och om ni har Twitter så kolla gärna in min användare där. För där finns det ännu mer uppdateringar dagligen och ibland kan ni till och med få previews till nästa video. Och jag vet att det var 4 veckor sedan som det kom ut en video på den här kanalen. Och det var väldigt slarvigt gjort av mig. Delvis har det hänt väldigt mycket de senaste veckorna. Men jag skrev också manus till en video under ett par dagar, men sedan blev jag inte nöjd med det och gjorde om allt från scratch. Trots det så lyckades jag få till en halvkass video på andra kanalen för 2-3 veckor sedan. Och det är därför det är ganska viktigt att ni kollar in den kanalen. För när det inte kommer upp på den här kanalen så kommer det upp på den helt enkelt. Jag vill även innan jag slutar den här videon ge lite snabba shoutouts. Inga av dessa har frågat om detta, utan det är 100% jag som vill shoutouta. Om shoutouta nu är ett ord. Först och främst vill jag tacka Power Gurkan som lät mig använda hans fina ansikte i denna videon. Han är en god vän till mig som laddar upp gamingvideor på en kanal och vloggar på den andra, så kolla in honom om ni gillar sånt. Sen även kanalen Voppa som var här lite kort tidigare. Han är en av de få svenska youtubers som faktiskt håller på med film- och spelrecensioner. Och de är extremt bra för den delen, så kolla verkligen in honom. Och så har vi det sista jag vill säga också. Youtuberna Polygonprättet och Pixelpai hade en livestream i lördags där de spelade Overwatch. Och de sa så sjukt fina ord om mig i den här streamen. Och jag har bara mått så jävla bra sen dess, så jag tänkte bara tacka dem med en shoutout helt enkelt. För ärligt talat är det här de två mest underskattade youtuberna som jag känner till överhuvudtaget egentligen. De båda är dessutom väldigt stora inspirationer till mig, så jag tycker absolut att ni ska kolla in dem. De finns nere i beskrivningen, precis som alla andra jag nämnde. Polygonprettot är för övrigt han som hade sitt ansikte påklistrat på Team Valor-gubben tidigare i videon. Ja, alltså han valde Team Valor. Alltså, hur dum får man vara?